och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Igår bad jag er ställa frågor på Instagram, frågor som är relaterade till graviditet och till förlossning. Och mamma är ju barnmorska sedan 1992. Det är länge sedan. Så 25 år hon var barnmorska. Jag har ju då lite frågor här som ni har ställt angående då med graviditet och förlossning och så. Och så ska hon försöka svara på dem så gott hon kan. Hon vet inte om vilka frågor heller som jag har fått. Nej. Så hon är lite oförberedd, hon är lite nervös. Nej, det är jag inte. Jo, jag tycker det ska bli jättekul, men jag får svara så gott jag kan. Men nu kör vi tycker jag. Den vanligaste frågan jag fått är om bedövningar. Ja. Och då är det en fråga. Finns det någon risk med att ta epidural bedövning? Och då tänkte jag att vi kan gå igenom lite alla bedövningar. Ja, vi kan gå igenom alla. Vi tar lite all smärtlindring. Precis. Mm. Då kan man göra så här att när man är i hemmet och man börjar få lite ont, att man badar i gott varmt vatten så man blir omhuldad utav det varma vattnet, för det är väldigt avslappnande. När man slappnar av då har man ju mindre ont. Och har man inget badkar så kan man ju sitta ner i duschkabinen och stråla med ganska så högt tryck ifrån duschstrålen och stråla vattnet direkt mot där man har ont, kanske över symfysen, fogbenet eller bak i korsryggen. Man kan även ta Alvedon. Hjälper det verkligen? Ja, det hjälper det. När man är precis i början av sin förlossning så hjälper Alvedon. Men när det inte hjälper längre, då är det liksom... Ja, när det inte hjälper längre med dusch och med bad och Alvedon och att byta ställning och sådär, då kan man ju ta hjälp av sin TENS-apparat, och den kan man ju även låna utav sin barnmorska eller få det på en remiss ifrån mödravårdscentralens hjälpmedel. Elektriska plattor som man lägger mot där man har ont, och sen så sätter man på en liten dosa som man håller i handen och då har man elektrisk stimulans och då ska det bedöva där man har ont. När inte de här tre hjälper längre, då är det kanske dags att söka sig till förlossningsavdelningen. Då har vi EDA. Är det det första man tar när man kommer in? Nej, på våran förlossning då i Borås, där har vi ju hälften utav förlossningsrummen har badkar där man kan använda lustgas. Nej, så det kan vara akupunktur när man kommer in. Man kan få lustgas och bad, och många av våra kvinnor väljer ju faktiskt att ligga i badkar och andas lustgas tills det är dags att föda barn, och då kan man gå upp. Eller så om allting är grönt, det betyder man är frisk mamma, har haft en normal graviditet tidigare, så kan man även föda i badkaret sitt barn i vatten. Man får det alltså? Det får man göra nu. Badkar är väldigt bra, det gjorde jag sist. Epiduralen är väldigt bra för att den tar ju bort all värk som man har under den aktiva fasen. Det betyder öppningsfasen. Dock tar den så bra så att ibland så kan den ta bort de fina värkarna. Egna spontana värkar som kvinnan har. Då får man, skulle det vara så att de egna värkarna försvinner, då måste man ju ha en värkstimulerande dropp som vi sätter på. Så det är lite nackdelen med epiduralen, och även den andra nackdelen kan vara att man som förlöst kvinna, att det kan vara lite svårt att känna av reflexerna, att man är kissnödig efter förlossningen. Och även att man har svårt att tömma urinblåsan, för att då har epiduralen även blockerat den här reflexen till urinblåsan. Däremot så hjälper inte epiduralen vid utdrivningen, alltså kryssningsfasen. Men vänta lite med epiduralen. Ja. Visst är det inte så bra, eller det är egentligen inte så bra att ta det, för det tar väl längre tid också? Ja, det kan ta längre tid eftersom de riktiga verkarna försvinner. Mm. Det kan det göra, så. Mm. Så om man vill ha en snabbare förlossning och kanske inte dra ut så mycket på det. För att det kan väl ta några timmar extra om man tar epiduralen. Tiden extra, det är lite olika från kvinna till kvinna. Mm. Men om man vill ha en förlossning som inte drar ut på tiden, då är det väldigt bra att man förlitar sig på sin egen andning, att man förlitar sig på sin egen avslappning.
och att man förlitar sig på sin kropp, att kroppen är liksom kapabel, precis som den var kapabel till att behålla graviditeten i 40 veckor, att den är också kapabel till att veta vad den ska göra när det är dags att krysta ut barnet. Många kvinnor är väldigt, de litar väldigt mycket på sin kropp och vad kroppen gör, och då har de också väldigt fin hjälp av att vara så förankrade i sig själva och sin andning och sin avslappning, att för dem så räcker det att stå upp, ändra på sina ställningar, att vara väldigt aktiv i den aktiva fasen, alltså öppningsfasen, får man öppna sig från 1 till 10 cm, och då är det bara, många kvinnor tar ju bara då lustgas och bad, massage, mannen kan massera kvinnan bak i ryggen när hon böjer sig framåt och så, och att man hittar sköna ställningar i sin förlossning. Men när rekommenderar du att man ska ta epidural? För det vet man ju inte så här. Hur vet man när man väl är inne att man ska ta det? Vissa kvinnor, så fort de kommer innanför våra dörrar, så säger de så här: jag vill ha ett epidural direkt. Vissa kvinnor vill inte alls ha, och då kanske jag får gå in som barnmorska och säga att du, det här, det funkar inte längre. Du behöver verkligen ha en bättre smärtlindring än den som du redan har. Då får man hjälp av sin barnmorska. Så förlossningen, det är ett samspel mellan barnmorska och den födande kvinnan. Vi är ju en coach som följer henne från det att hon kommer in innanför våra dörrar tills hon går därifrån med en liten bebis i famnen, och paret går upp till babyavdelningen. Så det bästa är egentligen att vara öppen för förslag och lyssna på barnmorskan då, eller? För vi är ju professionella inom vårat yrke. Det här gör vi varje dag, och vi finns ju till just för att hjälpa den födande kvinnan längs med hennes väg då. Men vad är spinal då? Spinal, epiduralen, den lägger man i ryggkanalen, har ju olika rum, och den ena lägger man i spinalplan och den andra i epiduralsplan. Så de är liksom i olika höjder. Och spinal är ju så att när man lägger in spinal så verkar den fortare, men den håller också kortare tid. 2 timmar är den som max, ibland 3. Och den brukar vi ge till kvinnor som är omföderskor, där hon behöver ha en snabb effekt in, och där vi vet att hon kommer att föda sitt barn väldigt fort. Mm. Medan en EDA, den tar längre tid innan den tar, och den finns ju med kvinnan hela tiden tills hon har fött sitt barn, och då stänger vi av den. Bra! Så det var för- och nackdelar med EDAN. För- och nackdelar, gå in med öppet sinne, är väl rekommendationen då? Ja. Vad vill barnmorskor att man ska skriva i ett förlossningsbrev? Bra fråga, för jag har aldrig skrivit något förlossningsbrev själv. Man behöver inte skriva något förlossningsbrev. Och gör man det så är det väldigt bra att göra det tillsammans med sin partner. Det är även bra att man tar den med sig till sin barnmorska på barnmorskemottagningen, så att man går igenom det med henne vid någon av besöken. Sen är det så här att om man kommer in, säger att man är väldigt, väldigt upp i sin förlossning, då kanske man inte orkar berätta för barnmorskan att så här önskar jag eller så här önskar jag inte, utan då är man kanske i så intensivt verkarbete att det inte funkar, och då är det väldigt bra för oss barnmorskor att ha det här förlossningsbrevet. Men det här måste också skrivas med ett öppet sinne, därför att många mammor, de önskar saker som vi inte alltid kan uppnå. För att vi ska komma ihåg en sak, att förlossningen, det är ingenting som barnmorskan gör. Och för att vi ska uppnå hennes mål så måste hon samarbeta. Och gör hon inte det, då är det väldigt, väldigt svårt för oss att kunna uppnå och, vad heter det? Tillfredsställa hennes behov. Ja, precis. Alla önskemål. För vissa har jag läst att hon skriver liksom flera sidor. Hinner man läsa det ens? Skriv bara ett A4 blad där man skriver vad man önskar, vad som är viktigast för den födande kvinnan i första hand. Nästa fråga då. Finns det en stor chans att ens förlossning blir lik sin egen mammas förlossning? Nej. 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 Svaret på det är nej och åter nej. Inte ens egen förlossning hos samma kvinna blir samma nästa gång hon föder sitt andra eller tredje barn. Nej. Nej, och det kan jag säga. William och Filips förlossningar var jätteolika.
Ja. Så att för mig stämde inte det. Nej. Är det svårt att bli gravid om man dricker kaffe? Det har jag ingen aning om. Det finns ju många kvinnor som dricker mycket kaffe och blir gravida, men det märker man ju på dem att de är gravida för att de inte dricker kaffe längre. Nej, det har jag ingen aning om. Jag tror inte det. Nej, jag tror inte att det försvårar graviditeten att bli gravid. Nej, det tror jag inte. Jag undrar om man kan få som en sista mens trots att man blivit befruktad ägglossningen innan. Man ska ju komma ihåg en sak. Man blir ju gravid 2 veckor innan mensen som skulle ha kommit som inte kommer. Det finns ju kvinnor som är gravida. Och när den naturliga mensen skulle kommit enligt menscykeln, då ska den egentligen inte komma. Men ibland är det så att graviditetshormonerna inte har uppnått de här höga nivåerna ännu. Så då kan man faktiskt få en liten blödning. Det kan man få i vecka 4. Man kan få vecka 8 och i vecka 12. Ibland till och med vissa kvinnor vecka 16. Alltså det betyder varje gång de egentligen skulle haft en mensperiod så kommer det bara en liten blödning. Är man då en kvinna som har haft små blödningar under sina normala mensperioder, då kan man bli lite lurad och tro att man inte är gravid. Så det är därför vissa kvinnor, de kan gå till vecka 16, alltså den fjärde graviditetsmånaden, och vecka 20 har jag också varit med, där de fortfarande har trott att, men vadå, jag har haft mens. Okej, jag har blivit lite mer svullen på magen, men jag har inte trott att jag var gravid, tills de börjar känna lite annat och förstå att de är gravida. Ja, så det kan man ha. Så svaret är ja. Bra. Man kallar det för spottings till och med. Är det vanligt att man är öm på magen? Vill liksom inte att något ska ligga på eller emot magen då den är öm? Jag antar att det är då när man är gravid. Ja, och vissa kvinnor blir väldigt, väldigt känsliga, speciellt över naveln. Är det inte ömhet över navel så kan det finnas en väldigt, väldigt öm punkt någonstans på magen. Ja, så det är också. Det är helt normalt alltså. Ja. Hur lång tid tar det för hela kroppen att återgå till det man var innan graviditeten, förlossningen? Är man en förstföderska som man har fått sitt första barn, då går ju kroppen tillbaka till sin naturliga kropp som den var innan. Fortare. När det är barn nummer 2 så går den tillbaka fort också, men inte lika fort. Och sen tar det längre och längre tid. Kan det ta lite längre tid för 3:e och 4:e barnet. Det är ju så. Men sen är detta också väldigt olika från graviditet till graviditet. Från kvinna till kvinna. Men vi barnmorskor, vi brukar säga att ungefär 4 månader kan det ta innan man känner att man är i sin kropp igen. Brukar man inte säga 9 månader gravid, 9 månader. Ja. Att man är gravid 9 månader så tar det 9 månader sedan man tillbaka igen. Vi brukar säga 4 månader. Ja, precis. För då har man läkt i underlivet ifall man har blivit sydd där. Och man har inte den här gravidgången längre för att fogarna har fogat ihop sig igen och man får tillbaka sin hållning och kanske tillbaka sin naturliga vikt. Om man hade en ätstörning när man var 11-12 men inte fått mens och så vidare, kan man få barn ändå? Man kan ju bli gravid ifall det är så att det kommer ett ägg och slemhinnan i livmodern har blivit så tjock och porös att den kan ta emot ett befruktat ägg. Däremot är det så att om man till exempel har anorexia så är det så att det behövs en viss procent underfett i kroppen. Och har man inte den här procentet med underhudsfett, då menstruerar man inte och man har inte ägglossning heller. Och det är för att kroppen skyddar den här redan undernärda kroppen till att bli gravid. För när man blir gravid, då måste ju kvinnans kropp nära även sig själv plus ett barn som växer, och det orkar den inte undernära kroppen göra. Därför är det väldigt, väldigt svårt att bli gravid om man har för lite underhudsfett. Är det svårt att bli gravid när man ammar? Amningen har ju könshormoner som hämmar ägglossningen. Men då måste man helamma sitt barn. Och det ska inte gå mer än 4-6 timmar mellan amningen. Och man får inte lov att ge barnet någon annan sorts mat, utan då är det helamning som gäller. Man måste titta på sitt sekret. För sekretet, när den är som snor och den hänger mellan fingrarna, då är ägglossningen
den är då i sitt högsta optimala för att man ska bli gravid. Men brukar man ta det och lägga det mellan fingrarna? Ja, det kan aldrig man göra. Många gånger kvinnorna när de torkar sig, de känner oj, det här var väldigt snorigt. Då vet man att då är man mitt i sin ägglossning, för ägget lever bara 24 timmar. Men om man ammar så kan man fortfarande bli gravid. Om man helammar är det väldigt svårt att bli gravid. Man ska alltid komma ihåg att ägget kommer före den första mensen. Om man blir gravid under tiden som man ammar ett annat barn, kan det påverka mjölkproduktionen då? Nej, det gör det inte. För att man kan amma det större syskonet under tiden man är gravid, så länge man äter tillräckligt med näring. Det kallas för tandemamning. Och det är faktiskt många mammor i Sverige som tandemammar. Man har kanske ett barn som är 2 eller 3 eller 4 år gammal och så är man gravid med nästa barn. Då är det bra att göra ett litet uppehåll på någon eller några veckor för att det ska bildas råmjölk igen när det nyfödda barnet är fött. Så får barnet råmjölk, det lilla nyfödda barnet. Mm. Är det vanligt att bebisen har lugnare dagar? Är det vecka 28? 29 imorgon. Ja, det är det. Barnet är precis som du och jag. Vi är alla individer. Ibland så har man en aktiv dag och nästa dag så är man mindre aktiv. I vecka 28 så är det ju också så att då är inte barnet fixerat i mamman och då kan den ändra mycket ställning. Och ibland är det så att den kan ändra ställning så att den har fötterna och händerna bakåt mot mammans ryggrad, och då är det faktiskt så att då är det svårare att känna bebisens sparkar. Däremot det barnet som är vänt framåt, det känns mera på mammans mage då. Om din mamma är barnmorska, hur reagerar hon när dina tidigare barn kom? Hur jag reagerade? Åh, det var hur jag reagerade som mormor. Ja, det är livets efterrätt, kan jag väl säga. Det är klart. Du har ju varit med på förlossningarna. Ja, även om jag inte hade varit med, så är det alltid så att när en mamma ska bli mormor, då är det alltid så att då är det en dotter som ska föda. Och vare sig man är med där eller inte, så är man nog väldigt, väldigt nervös som mamma och mormor. Nu ringer ni mobil. Ja, men om du inte hade sagt något så hade jag ju skit i det. Men det hade jag hört. Jaha. Det här känns högt. När jag har föräldrapar som är på förlossningen, då brukar jag fråga dem om deras, speciellt om kvinnans mamma vet om att hon är på förlossningsavdelningen eller i förlossning. Är det så att mormor till det lilla nyfödda barnet faktiskt vet om att man är på förlossningsavdelningen? Så det är väldigt snällt att lite då och då skicka iväg ett litet sms och berätta hur man mår och vad som händer. För att förlossningen skrider ju framåt, timmarna går, och för den här väntande mormor i hemmet, det kan vara som en endast lång sträckbänk, och då är det inte så snällt. Om man har sagt att man har kommit in och man inte säger någonting sen och det är helt tyst i alla dessa timmar, så förstår jag att de blir väldigt, väldigt oroliga för er som föder och tror då att det kanske har hänt det värsta. Har man sagt till sin mamma att man åker in, så tycker jag också att det är väldigt snällt att uppdatera dem. Ja, uppdatera dem. Och har man inte sagt någonting, ja men då är det helt okej. Okay. Det är också mitt personliga tyck, kan jag väl säga. Alla fler som de vill. Ja, precis. Blir bebisen större om man äter mycket socker? Om man är diabetesmamma, om man inte har kontroll på sitt blodsocker, ja, då är det faktiskt så att barnen växer och blir stor för tiden. Ja. Men om man är typ en vanlig typ mig? Nej, för då kontrollerar ju din egen kropp ditt eget socker. Mm. Och skulle det vara så att du äter för mycket socker så att din kropp blir belastad, då syns det ju på dina kisseprover och dina blodprover som barnmorskan tar när du går till barnmorskemottagningen. Jag har ätit väldigt mycket socker och mina barn har inte blivit så stora ändå. Nej. 3 och 7. Mm. Hur lång tid tar det att utbilda sig till barnmorska? Är det lätt att få jobb? Min dröm är att jobba som barnmorska. Mm-hmm. Kom med gänget, vi behöver dig. För att bli barnmorska, då måste man först utbilda sig till sjuksköterska. Och det är 3 års högskoleutbildning. Och sen så ska man jobba ett helt år som sjuksköterska. Gärna på en akutvårdsavdelning där man får sätta in väldigt mycket PVK. Det är nålen som går rakt in i venerna. Där man får ge mycket injektioner.
infektioner där man får sätta mycket dropp, där får man ta mycket blodprover. För att jobba som barnmorska inom förlossningsavdelningen så är det som en ren akutvårdsavdelning. Det handlar om minuter, för det handlar om liv och död ibland. Därför kräver utbildningen att man ska ha jobbat. När man har gjort det och sökt in till barnmorskeutbildningen så är det 1,5 år till på högskolan. Man har praktik, 2 praktikperioder på förlossningen. Man har även det på barnmorskemottagningen och BB och på ungdomsmottagningen om man känner att man vill det. Totalt är det 4,5 år till barnmorska. Och är det lätt att få jobb? Ja, vi skriker efter nya kollegor. Sen har jag fått massa frågor om vad bebisen ska heta. Och som jag sagt innan så kommer vi gå ut med den när den är född. Mm. Inte än, nej. Men du vet. Mm. Tycker du det är fint? Ja. Jättefint. Om hur många dagar kommer din bebis att födas? Ska vi se här. Idag är det exakt 30 dagar kvar. Ja. Och det är 89,3% som har gått. Ja. Vi får väl se om ultraljudet säger rätt datum. Vi får se. Men det var alla frågor. Ja. Jaha. Så det var alla frågor. Ja. Bra. Mm. Känns det bra? Ja. Kul att ni tittade. Mm. Och har ni några mer frågor så kan ni se dem här nere. Okej. Hej då. Hej då.